Ja, hejsan och välkomna till en ny vecka. Idag är det lördag och vi har inte gjort så jättemycket. Vi var och handlade lite idag. Inte jättemycket, jag har inte så mycket pengar. Och jag tänkte att jag kan slänga in ett klipp från när vi var och handlade och vad det blev för någonting här. Ja, men hejsan. Då var vi nere med Pida som är borås och ska shoppa lite. Vi har lite smakråd och så ska vi bland annat köpa lite nytt varmt till Ellen. Och ja, se om vi ska laga lite mat ikväll. Jag och Ellen, lite god mat för Pia ska bort. Vi ska vara barnvakt åt hennes 3 chihuahuor. Ja, vi får väl höra oss lite senare, tänker jag. Idag är det lördag i alla fall. Så jag tänkte att jag ska försöka filma lite små klipp idag. Så att, ni får följa med oss. Hej Ellen, du är lite vaken. Vi syns när vi kommer hem då. Jag tänkte också att jag skulle visa, jag skulle visa runt lite i hela huset. Just nu är jag hemma själv och jag är hundvakt. Så jag tänkte, det är lite mörkt på vissa ställen för lamporna har gått sönder. Men jag ska göra mitt bästa. Jag tänkte att jag ska visa köket, eller jag kan börja från när man går in. Här är ingången då till stora huvudingången. Så kommer jag in här och så har man in här, där finns det en toalett. Kan visa där. Som också är lite mörk. Här är en toalett i alla fall. Badkar och lite så. Och här inne har Pia sitt rum. Här har vi vardagsrum. Köksbord med massa grejer. De håller på och rensar ur. Så TV, lite så. Och här är då kök. Jag har precis lagat mat, så det är därför det kan vara lite småstökigt. Jättefint. Så ser det ut. Det är typ övervåningen. Tänk att jag kan gå ner. Vissa rum vill jag inte filma, för det är inte mina rum. Så det jag tänker hålla mig till att inte filma det. Så, ska se om det finns någon lampa. Nej, det funkar inte. De håller på att renovera så mycket. In här i alla fall, det är rätt stort. Nu ser man inte det. Så är det ett stort rum. Det tillhör inte mig, utan det tillhör en annan tjej som bor här. Här är en walk-in closet. Man får se någonting. Och sen har vi en toalett här. En liten toalett. Så ser det ut. Ja, kameran dog där precis. Men ja, det var typ allting för den här veckan. Ni får gärna kommentera om det är någonting ni vill se eller vill att jag ska göra eller prata om och sådär. För det är väldigt svårt att komma ihåg eller komma på alltid vad man ska prata om och sådär. Och innan jag avslutar så kanske jag tänkte att jag kunde filma hundarna. Här kommer en liten rolle. Hej rolle! Ja. Ska se om jag hittar de andra. 6, 7, 8. Psh. Bort från bordet. Var hon på min mat här. Ja, här är Pyret i alla fall. Och så har vi Blind Man här borta. Han har bara ett öga för han föddes med det. Nu kan man inte se någonting. Ska vi se. Ska vi sätta oss ner här igen? Ja, som sagt. Kommentera gärna om vad grejer jag ska göra och sånt som ni vill se. För det är svårt att komma på. Är det. Men ja, glöm inte att gilla och kommentera och prenumerera på kanalen. Följ mig och Ellen på Instagram, livgrenell99. Så syns vi nästa vecka. Hejdå!